En metod som ganska ofta funkar vid problemlösning är att pröva sig fram med hjälp av en tabell. Jag ska visa hur vi kan lösa den här uppgiften på det sättet. Det här handlar om Aron som vill köpa ett par fotbollsskor som kostar 700 kronor. Han har 350 kronor från början och sparar 50 kronor varje månad. Efter hur många månader kan han köpa skorna? Då gör jag en tabell som ser ut så här. Där jag skriver månad först. Och sen kollar vi hur mycket pengar Aron har varje månad här. Arons pengar kan vi skriva då. Och om vi börjar med nu, alltså från början. Då hade han ju alltså 350 kronor. Efter en månad har han då 400 kronor för att han sparade ju 50 kronor varje månad. Så vi lägger på 50 för varje. Efter två månader har han 450 kronor. Efter tre månader 500 kronor. Och så fortsätter vi så här tills vi alltså kommer upp till 700. Fyra månader 550 kronor. Fem månader 600 kronor. Sex månader 650 kronor. Sju månader 700 kronor. Och det var ju dit vi skulle. Så nu har vi kommit upp till där han har 700 kronor som räcker. Och då har det gått 7 månader. Vi tar ett exempel till. Och det här handlar om Bella och Elvin. Bella har 80 kronor. Hon sparar 30 kronor varje månad. Elvin har 50 kronor. Han sparar 40 kronor varje månad. Hur många månader tar det tills de har lika mycket pengar? Här behöver vi göra en tabell både för månaderna och i den här tabellen ska vi alltså ha både månader, Bella och Elvin. Så att jag börjar göra ett streck högst upp här och sen får vi göra som tre kolumner då. Så det blir där och så där. Där vi har först månad och så har vi Bella. Och så har vi Elvin. Och Bella, hon sparade ju 30 kronor per månad. Så jag skriver bara 30 lite inom parentes så vi kommer ihåg det. Och Elvin var 40 per månad. Vi skriver det där så att vi har det i minnet. Om vi börjar med nu, alltså vad det är från början. Då har ju Bella 80 kronor. Elvin har 50 kronor. Och vi vill veta när de har lika mycket pengar. Så vi börjar med efter en månad. Då ska vi alltså ta 80 plus 30 för att se vad Bella har då. Då har hon alltså 110 kronor. Elvin sparade ju 40 kronor så då tar vi 50 plus 40 som är 90. Det är alltså vad han har efter en månad. Så fortsätter vi. Likadant. Efter två månader då tar vi plus 30 på det som Bella hade sedan innan. Alltså 110 plus 30. 140 kronor. Elvin, där ska vi ta plus 40. Alltså 90 plus 40. Som är 130 kronor. Fortfarande har Bella mer. Efter tre månader. Då har hon sparat 30 kronor till. Alltså 140 plus 30. Som är 170 kronor. Elvin hade 130. Sparar ju 40. Och 130 plus 40 är 170 kronor. Och titta, där har vi faktiskt. Efter tre månader. Att de har lika mycket pengar. Så svaret här blir då att efter tre månader. Har de lika mycket pengar.